Jag tror att många äldre saknar en digital grundtrygghet. Jag menar, de har levt nästan hela sitt liv utan att behöva digital teknik. Och idag blir det nästan som ett intrång i deras vardag istället för att vara ett hjälpmedel eller en källa till nöje. Gamla borde erbjudas personlig assistent för att kunna få hjälp i den digitala världen. Jag har i mitt arbete mött många äldre som känner stress och ångest över de ökade krav som samhället ställer på digital kompetens.